Hej! Härligt. Jag blir ju glad när jag får vara sist, för då kan man ju samla liksom hela eftermiddagens alla trender. Först vill jag ju säga att jag kommer från Group M. Vi är en mediebyråkoncern och det mesta verkar vara vårt fel, så jag vill be om ursäkt för det. Men vi ska göra lite bättre framåt, både med transparens och viewability och hur vi jobbar och så vidare. Det lovar jag göra nu när jag äntligen har chansen att påverka många byråer. Vi är också ägda av VPP, som är världens största kommunikationskoncern, som har reklambyråer, undersökningsföretag och mediebyråer i sitt säte, vilket gör det jättespännande med de här frågorna, för vi tror verkligen att vi måste fokusera på resultat. Jag fick ju frågan om att trendspana, och då tänkte jag så här, vad kul, det här blir ju jättespännande. Jag kan ju ta några sköna trender som Group M har i världen om hur sociala medier ökar och hur automatiseringen ökar och att vi kommer köpa 80% av alla digitala köp vi kommer köpa kommer vara från de fyra största plattformarna framåt och så vidare. Och det kände jag lite, det blir ju lite tråkigt. Jag vet, du allvar sitter här, jag vet, tråkigt. Så då kände jag att nej, det vi behöver kanske prata mer om, det är ju hur får vi med oss människorna i all den här tech-rusningen som vi faktiskt har just nu. Det är ju sjukt svårt. Det är jättekul att gå på seminarier, man kommer hem och fattar inte hur man ska göra. Ens team fattar inte hur man ska göra, ens chef fattar inte hur man ska göra. Och så blir man frustrerad och vi bara känner så här, varför står vi still? Tro mig, jag känner igen mig i min egen organisation, så det är inte så att ni behöver känna er dumma. Men jag tänkte ta med några tips idag, som är delvis lite trender som jag har läst på HR-forum och liknande, men också lite egna erfarenheter om vad jag tror är viktigt för att vi ska kunna mäkta med den här hastigheten vi gör. De må vara enkla, men jag kommer ge dem i alla fall. Den första handlar om att vi måste återta mötet mellan människor. Forskning visar att det tar 32 mejl att jämföra med ett möte med en konversation. Om det är någon här inne som tycker att de har för lite mejl i sin mejlkorg, så kan ni lägga upp handen nu. Nej, det var faktiskt ingen. Så det kanske är så att vi måste ta tillbaka mötet. Vi har jobbat i många år om att prata om effektiva möten, ineffektiva möten. Vi möts inte längre, vi skickar mejl istället, och då kommer ineffektiviteten tillbaka. Så försök att stimulera mötet mellan människor. Det kan ju vara hur man arbetar, det vill säga hur man sitter i team, att man har rörliga arbetsplatser eller vad det nu är för någonting. Jag tror att det är en viktig fråga som vi måste ta med oss hem till våra arbetsplatser. Den andra är utbildning. Vi har hört lite grann om det idag. Men man säger ju att automatiseringen kommer ta 50% av våra jobb. Det intressanta med det är ju att 65% av våra ungdomars jobb finns inte än idag. Det blir väldigt spännande att det finns en mismatch där. Och man pratar om att 20% av vår egen kunskap försvinner varje år. Så då måste vi fylla på med minst 20 för att vara lika smarta som vi har varit. Sätter vi det i sammanhanget hur vilken rusning vi lever i nu, så måste vi kanske fylla på med lite mer utbildning än vad vi gjort historiskt. Och det är lätt att tänka utbildning som att vi ska gå på kurs och sådär, men jag tror att vi måste fokusera ännu hårdare på utbildning. Budgetera mycket, mycket tuffare för att utbilda oss och få med oss fler människor. För vi kan inte som företag och organisationer hoppas på att den nästa digitala alibit eller den nästa AI-experten kommer lösa vårt företagsproblem. För vi måste få med oss allihopa. Så jobba mycket mer med utbildning. Det här är min personliga favorit. Dela visionen. Eller din egna dröm. Vi jobbar ju jättemycket varje dag med alla de här frågorna, men jag tror inte alla faktiskt känner till sitt företags riktiga vision. Eller du känner inte till din kollegas dröm. Och jag tror att om man delar visionen som företag, eller om man delar sin dröm med sin kollega, så kommer man faktiskt komma lite närmare den drömmen. För om ingen känner till den, hur ska man då veta hur man ska ta sig dit? Banalt, men jag ska göra ett experiment sen mer. All included, vi är i en evolution just nu. Vi vita män i 50-årsåldern tycker kanske att det är jobbigt. Och det får vi väl tycka innan vi har fattat att det här inte är någonting vi ska skydda oss ifrån eller ha åsikter om. Utan vi måste börja rita om kartan. Alla ska med. Alla ska vara lika. Vi lever i ett samhälle idag där vi måste våga tänka mycket, mycket större och mycket, mycket nyare än vad vi faktiskt gör.
Det är ett litet, litet budskap i stora drevet, men det handlar inte bara om jämställdhet, det handlar också om mångfald. För ska vi hänga med i världen som ett av världens mest kreativa länder, då måste alla följa med. Det är inte svårare än så. Samarbeta. Vi hörde det någon, jag kommer inte ihåg vem det var som sa det nyss, men att jag tror också att vi historiskt sett har varit ganska duktiga på att tala om att vi kan bäst själv. Och så försöker man göra halvbra. Eller så gör man bra, jag vet inte. Men jag tror att vi måste öppna upp mycket mer mellan oss själva, mellan teamen, mellan olika företag för att skapa den framtid vi själv vill leva i. Oavsett om det är en kampanj eller om det är en mission för ett företag. Så jag främjar samarbetet mer. Syftesdriven marknadsföring är ju någonting som är väldigt hett nu. Jag tror att det har varit hett ett tag, purpose driven. Alla företag kanske inte har ett why. Man kanske har en dag där man pratar om att man ska nå sina budgetmål eller man ska göra någonting annat. En del företag är jätteduktiga på det här, men jag tror att de flesta av oss är ganska dåliga på det här. Vi gjorde ett sånt här arbete med den byrån jag var vd på fram till igår. Där vi samlade alla och sa, vad kan vi göra för att göra världen lite bättre? Vi jobbar ju världens mest ointressanta del, tror jag, när vi hjälper våra kunder att köpa annonsplatser till relevanta målgrupper, relevanta kanaler till rätt pris. Det är så alla mina anställda var ju så här, fan håller vi på med när vi ser det här? Då gjorde vi ett arbete där vi pratade om att vi kan ju göra någonting genom att säkerställa att vi jobbar i bra miljöer. Att vi jobbar med kvalitativa frågor. Att vi tittar på hur den reklamen som vi faktiskt hjälper våra kunder att göra. Att den inte är sexistisk eller är det något annat problem. Att vi försöker förstå hur konsumenten där ute, när de skapar adblocking-lösningar och slutar titta på kommersiella kanaler på det sättet. Då måste vi lära oss det. Så vi skapade någonting som heter Making Advertising Welcome. För att vi själva ska förstå att vi kan faktiskt göra världen lite bättre om vi tar den lilla delen av vi har och gör den dagligen. Så försök att hitta ett why som inte handlar om att tjäna pengar eller sälja mer resor. Och sist men absolut inte minst, ibland är vi ju lite prättiga. Är vi inte det, Daniel? Vi sitter och tänker att vi är så jävla viktiga och sådär. Fan, vi lever ju bara en gång. Kom igen, vi måste kunna ha lite kul. Och kul kommer faktiskt ifrån att man vågar öppna upp sig lite till. Jag har alltid sagt på alla mina arbetsplatser att jag kommer inte stå på morgonen när ni kommer in och killa er under armarna för att ni ska tycka att det är kul att gå till jobbet. För det kan inte jag göra. Jag kan säkerställa att ni har skrivbord, en trygg miljö, en arbetsuppgift och så vidare. Men ni måste komma med lite eget intresse och lite eget skoj. Och det är inte så svårt, tror jag. Så sista handlar om att våga ta och ha lite kul. För det gör ju livet lite roligare. Tack för mig.